Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi göra något roligt nu, direkt på morgonen. Jag har precis tvättat mitt ansikte och rengjort mina ögonbryn för att jag ska prova att göra browlift. Jag har köpt den här lilla förpackningen som ser ut så här. Jag köpte mitt på cdon.com. Innan jag gör detta så vill jag liksom bara säga att jag liksom rekommenderar inte någon att göra det här hemma. För att, ja, det kan gå dåligt. Men jag kände lite så här att, ja, det fanns ju typ så här lash lift kit. Skulle jag aldrig någonsin få för mig att göra på mig själv hemma. Alltså bara för att ögat, alltså man kan typ bli blind. Men jag känner att ögonbrynen, alltså det värsta som kan hända typ är att jag får hudproblem här. Men jag blir inte blind i alla fall. Så i detta kittet så får man 2 komponenter. Och det är nummer 1 perm och nummer 2 fixation. Man får inte med sig någon, alltså några verktyg i det här kittet. Så jag kommer använda en liten pensel. Så vi börjar med permen då. Nu har jag liksom ingen sån här alltså pensel som jag kan kamma upp håren med. Jag hoppas det funkar med denna. Och så kör vi andra ögonbrynet. Sen så har jag plastfolie som jag ska lägga på. Men först så tänker jag att så jag ska försöka få upp hårstråna lite mer. För de här vill inte, alltså, ligga uppåt. Ska man ha mer produkt kanske? Ja, nu gick det bättre. Man ska alltså inte snåla. Så tar vi på den här. Sen så stod det att man skulle ha på det här i 8-12 minuter. Så jag ska sätta min mobil. Så jag ska sätta min klocka här. Ska vi ta 12 minuter? Vi kör 12 minuter. Så, nu har det gått 12 minuter. Så nu ska jag ta av det här. Så här ser det ut. Så lite bomullsrondeller. Så jag tänker jag först, om jag typ så här drar av det. Typ det värsta. Sen tar jag vatten. Och så lite så här micellärvatten. Det är ju en, någon form av rengöring. Eftersom jag inte fick med några andra produkter så tar jag lite av vad jag har hemma. Och så lite vatten. Den. Igen. Jävlar. Ögonbryn på. Ställs han rätt upp. Och så torkar jag det torrt. Jag ska gå och se om jag kan hitta en sån här liten kam bland mitt smink. Så, jag hittade en. Så jag tänker jag bara typ kamma upp håren lite. Jag kan säga att just nu så svider det ganska mycket här runt om. Då ska vi gå in med nummer 2, fixeringen. Då använder jag samma metod. När jag lägger på det här. Nu är mina ögonbryn tatuerade, vilket jag hatar. Så man ser ju inte mina egna hårstrå så himla mycket. Även detta skulle man ha på i 8-12 minuter. Den var lite liten. Alltså jag hatar plastfolie.
Det är fan det värsta som finns. Okej. Då sätter vi timern på 12 minuter igen och jag får flytta mig till soffan ännu en gång. Så, nu har det gått 12 minuter igen. Nu ska jag ta av den här fixeringen. Det svider inte så mycket, men jag kan känna att det svider. Och särskilt när jag, ja men typ tar bort det här, så känner jag att det svider lite extra mycket. Som jag har förstått det, så ska man liksom så här i början försöka ha ögonbrynen liksom uppkabbade. För att liksom, ja men så att de ska bli vana vid att ligga så. Så här ser ni. Alltså nu, som jag sa innan, jag har ju tatuerade ögonbryn. Så att det syns ju inte jättemycket. Att mina ögonbryn liksom är uppåt. Ska vara försiktig med att inte typ lägga massa produkter där nu för att inte liksom irritera området ännu mer. Jag tänker att typ ikväll kanske jag ska färga ögonbrynen. Jag vill inte göra det nu. För att det känns lite irriterat runt om och så det känns, ja men det känns dumt att att göra det faktiskt. Nej men så här ser det ut. Men ja, vi har resultatet. Får vi se hur det ser ut typ om några timmar och sen hur länge det håller överlag. Jag har bytt om lite till mina träningskläder. Måste fixa med en video bara som jag låg igår så att allting är rätt med den. Ja, vad är det? Kom Selma. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Nu är jag hemma. Jättesvettig. Jag åt inte innan jag gick. Och klockan är typ 2 nu. Och jag gick typ lite efter 11. Så jag måste äta någonting nu innan jag svimmar. Nu har jag färdigstädat. Ja, men så att de känner att det är okej. Så, kul. Siri har tagit ut sin favoritleksak. Oj, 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 vad kul man kan ha med det. Det är som en mynta i. Jag ska sätta mig och kolla i kokboken för vi ska på picknick imorgon så tänkte jag att vi ska göra typ så här hemmagjorda saboymackor och med. Men sen så ska vi även, tänkte jag ha med typ några småkakor. Så jag ska se om jag hittar något recept. Jag har förberett lite veggo chicken teriyaki. Och Sebbes favoritsmak är chicken teriyaki. Jag har ju aldrig smakat det för jag äter inte kyckling. Så jag gjorde det på så här veggofiléer och så lite teriyaki sås och lökpulver. Och sen så ska jag baka saboybröd. Och så ska vi ha lite grönsaker och sånt i. Så just nu så håller baguetterna på att jäsa här under. Och under tiden som de gör det så håller jag på och gör biffar. Alltså löken är så stark. Så, alltså jag har gråtit så mycket. Så Sebbe fick komma och fixa löken åt mig. För jag klarar inte av det. Alla biffarna är egentligen klara. Och så här blev brödet. Alltså det är så jävla varmt här. Jag har lagat mat. Jag torktumlar. Det blir jättevarmt. Ja, och sen så har jag även fixat med tvätten och lite sådant.
Jag har ju planer för vårt sovrum långt in i framtiden. Men jag har typ så här redan börjat kolla på saker som jag, ja, men som jag vill ha och som jag vill göra med sovrummet. Så tänker jag att jag ska göra men typ som en plansch. Låter det som att jag ska göra typ ett så här skolprojekt när man var 9 år gammal. Men ja, men typ en plansch där jag kan sätta upp alla saker jag vill ha och typ där jag redigerar in tavlor och sånt som jag vill ha på väggarna. Vad gör ni två? De har precis hört vara ute på balkongen. För Sebbe fick sitta där ute med dem när jag stekte. För att det blir så rökigt och varmt. Hej! Idag är det en ny dag. Behöver ett par strumpor. Kan du ta med mig? Ja. Vad för strumpor vill du ha? Jag tror bara gärna 2 likadana. Jaså? Sata, vilken liten jävla strumpa. Vad ska jag få med för kläder? Så ta typ en t-shirt. Mm. Alltså det blir ganska varmt om man går. Mm. Är det okej med de byxorna? Jag har det. För du är jättefin klädd. Nej. Kom där med mig. Jag kan passa på att visa hur ögonbrynen blev. För nu har jag bara ett genomskinligt ögonbrynsgelé i. Inget annat. Har inte eller jo, jag fyller i några hårstrå här framme för att det ser lite konstigt ut där. Men annars så är det så här ögonbrynen ser ut. Jag har startat grillen. Ugnen på typ grilleffekt eller något sånt skit. Jag vet inte riktigt vad symbolerna betyder. För jag tänker att jag ska värma bröden lite. Så här har vi ingredienserna vi ska ha i. Här är den här vego chicken teriyaki. Ost. Gurka, tomat, majs. Och sen majonnäs på. Nu är ryggsäcken packad med macka, kaka, dricka, glas och filt. Mina ögon rinner så himla mycket. Alltså jag vet inte, men jag mår så illa så fort jag har ätit. Hade kunnat somna nu, men klockan är typ 4. Nu ska jag lägga olja i mitt hår. Jag gör faktiskt det varenda gång innan jag ska tvätta mitt hår. Så lägger jag babyolja i min hårbotten. Och jag känner faktiskt lite nu att jag inte är lika torr som jag har varit innan. Alltså vi var ute och gick, alltså min energi bara... Och så här är det alltid. För egentligen så skulle jag typ så här, vilja starta min dag med att liksom gå ut och gå. För alla bara, starta dagen med träningspass eller powerwalk för att komma igång. Men alltså, om jag gör det så tar jag hela dagens energi. Använder den på morgonen och sen så typ sover jag resten av dagen. Så jag kan inte göra så. Jag tror faktiskt typ om en månad eller kanske 2 månader så tror jag faktiskt att jag ska göra en avfärgning av mitt hår. Kanske en, kanske 2. Beror på hur liksom resultatet blir. Alltså jag tyckte det blev fint sen när jag färgade håret. Alltså så här. Men... jag tycker det är jobbigare att ha en hårfärg som är mörkare än min naturliga. För att utväxten kommer typ efter en vecka. Alltså mitt hår växer jättesnabbt. Inte för att det är så här jättestor skillnad. Alltså jag tror inte ens att ni alltså lägger märke till det nu. Men jag ser det och jag stör mig. Så jag... typ jag vill ha någonting där det mörkaste liksom är min naturliga hårfärg. Och sen, ja men att det är lite ljusare i längderna typ. Så det är lite det jag strävar efter. Men sen så vill jag liksom inte göra någonting jättedrastiskt direkt för att jag har ändå haft skitdålig kvalitet på håret nu i några år.
eftersom jag har färgat och blekt det så himla mycket. Och nu är håret liksom jättefint, jättebra kvalitet. Det börjar bli riktigt långt. Så jag vill liksom inte förstöra det helt. Så om jag nu ska göra någonting så gör jag det ju väldigt små steg. Så jag tänker att första steget får bli en avfärgning. Och så får jag se hur det blir och hur jag utgår från det. Jag fick ta ut mina linser också för mina ögon dog. Det sämsta. Alltså det är att inte se bra. För alltså jag hatar verkligen att ha glasögon. Det är jätteobekvämt. Jag blir så irriterad om inte glasögonglaset är helt alltså nyputsat. För alltså det stör mig så mycket när det är någonting som liksom är i vägen typ på glasögonen. Och de blir liksom skitiga under dagen. Det går inte att undvika liksom. Och det är så störigt. Alltså det verkligen, det riktigt går mig på nerverna. Och det är så jävla obekvämt att ha glasögon. Det förstör alltid sminket. Jag trivs inte i att ha glasögon. Jag känner mig jätteful. Jag tycker jag är skitful när jag har glasögon. Så jag hatar verkligen att ha det. Men sen liksom, jag ser inte särskilt mycket om jag inte har glasögonen. Så jag har inte jättemycket till val om man säger så. Nej. Sen nu är de helt äckliga. Fy fan. Hatar glasögon. Önskar jag hade bra syn så jag slapp det. Alltså jag skulle vilja göra någonting. För att jag vill ha något roligt material i vloggen. Men alltså jag har ingenting att göra och jag är så trött. Jag har inte bränt mig överhuvudtaget som ni kan se. Det gick ändå i solen i typ 2 timmar. Så skitbra. Jag måste komma på någonting som jag ska göra nu. Måndag, tisdag också för Sebbe ska jobba så han kommer inte vara hemma någon av dagarna. För det är inte lönt för honom att köra hem. Så jag måste komma på någonting bra som jag kan göra under tiden som han är borta. Alltså jag blev ändå ganska nöjd med min så här brow lift. Men alltså det ser ju lite fult ut eftersom jag har tatueringen. För att den syns ju mest. Så det, alltså det här, jag tror det hade varit jättesnyggt om jag inte hade haft tatueringen. Vad gör du? Va? Hej. Just det. Imorgon så kommer vi hämta ut vår tagg till vår eller till garaget i under oss. Så skönt att ha en parkeringsplats och inte behöva flytta på bilen varenda dag, särskilt inte när det inte finns några platser. Och typ att vi kan bestämma oss för att köra och handla vilken tid som helst på dygnet utan att behöva tänka att nej men vi kan inte handla nu för då har vi ingen parkeringsplats när vi kommer tillbaka. Men det är inte god i mig, det är svårt för mig att kamma då. Emma. Siri. Men Ian har ju bara... Tar du den? Eller inte? Tack. Nu ska vi bara göra färdigt här sen, men det går fort. Du är så duktig. Siri. Du är jätteduktig, kom här. Och så vill jag att du lägger dig på rygg. Kolla vad fint det blir, Selma. Oj, vad duktig Selma är, Siri. Ja, kom. Det är inte du. Du bara springer iväg. Ja, duktig Selma. Duktig. Siri, nu får du gå dit. Du kan man lite ha i ansiktet med. Andra sidan. Så, ja, nu ska vi kamma ner. Så. Ja, jag vet att du inte gillar det. Nå. Men det är väl skönt att vara fin? Är inte det? Selma gillar den här handsken. Ja, så.
Så. Hon är inte duktig på att bli gammal, säger man. Där ligger en glasögon chans. Som någon har snutt. Så, och så får du klicka på. Okej, och så den vill jag ha. Ja, ska vi se om det funkar den här gången eller om de kraschar igen? Som mitt Sims. Eller vad det är. Det kraschar. Ja. Okej. Välj en annan, kan du välja en annan gubbe som ser annorlunda ut? Okej. Jag kan tänka mig att det skulle kunna vara något sånt. Vi skulle spela ett spel. Men det kraschade så fort vi försökte spela. Så det blev inget. Alltså klockan är över 8. Jag trodde inte klockan var så mycket faktiskt. Och jag ska tvätta håret också. Jag använder även lite nya produkter som jag har haft ett tag ledes i lådan men inte använt. Från Skin Treat. Just för att, som ni kan se här på armen kanske. Och min arm. Rygg. Jag har väldigt mycket finnar. Det har blivit bättre. För jag har använt de här produkterna i några dagar nu. Det har faktiskt blivit bättre. Skin Treat Anti Blemish Gel Cleanser. Sen har jag Skin Treat Anti Blemish Body Treatment. Sen har jag Skin Treat någonting Exfoliation Treatment. Sen så använder jag då cleansern varje gång jag duschar. Och rengör här på armarna, typ här framme och på ryggen. Och sen när jag kommer ut och har torkat mig så smörjer jag in mig med den här. På samma områden. Och efter det så smörjer jag in mig med Canoderm. Bara för att jag liksom är jättetorr och har eksem. Och på de här, just nu så har jag liksom inga eksem. Ja men på de här områdena som jag använder de här produkterna. Om jag hade haft det så hade jag troligtvis inte använt de här för... jag tror inte det är så bra att reta upp huden så mycket med andra produkter. Om man nu har eksem. Den här vloggen var egentligen väldigt spontan. För jag hade egentligen inte tänkt vlogga de här dagarna. För när jag spelar in vloggar så vill jag egentligen... Alltså så planerar jag dem i förväg liksom. Så att jag liksom vet att jag har material. Alltså så att jag på ett ungefär vet vad jag ska... spela in. För när jag bara liksom så här random spelar in en vlogg så blir det oftast inte så bra. Jag är så glad att vi flyttade hit. Alltså det är typ det bästa beslutet vi har tagit. För så här är så fint. Det är liksom, det är en stad. Här finns allting man vill ha. Samtidigt som att det är så mycket natur. Även i staden. Liksom, ja men som naturreservat och så här. Och nu menar jag liksom inte bara så här en liten park. Utan faktiskt, utan faktiskt riktig natur. Och det har jag saknat. Det fanns ju liksom ingenting sånt när vi bodde i Ljungby. Alltså det var typ små parker som var jättetråkiga. Hela jävla staden var skitful. Det fanns ingenting att göra. Men jag har liksom verkligen saknat något sånt här. Ja men där man kan få både liksom, ja men det är en stad men samtidigt. Som här, jag går typ 1 kilometer och sen är jag typ i ett naturreservat. Och kan gå där i flera timmar. Och det är så jävla nice. Alltså jag trivs verkligen jättebra och är så himla glad över att vi flyttade hit. För det blir verkligen, alltså, livskvalitet liksom varje dag. Nu blinkar mitt batteri. Batteritiden på den här kameran är inte bra. Så det är tur att jag har 2 batterier att byta mellan. Jag ska tipsa er om en serie som vi har börjat se. Vi började se den igår. Har redan sett väldigt många avsnitt. Vi såg på den innan vi gick och las. På Netflix. Den här. Space Force. Börjar vi se. Jag är ju en sån här person som hatar att se på film. Hatar att se serier. Men den här funkar. Ganska rolig. Jag tycker inte om när det är så här jätteinvecklat. Och man måste kolla hela tiden. Jag vill gärna göra annat samtidigt. Alltså. Ja.
Så jag vill liksom inte ha en alldeles för komplicerad serie. Jag tror inte jag visat det, men vi har flyttat sängen. Så jag tog bort sängbordet och så har vi flyttat sängen ända in till väggen. Och alltså jag älskar det, för jag tycker om att sova bredvid en vägg. Och så har vi bytt plats. För det där är egentligen Sebbes plats i sängen. Men nu sover jag på den sidan. Och sen så ser det ut så här. Här. Vilket jag inte ska göra. Jättefult. Jag kanske visade innan i vloggen att jag hade flyttat på allting. Alltså jag minns inte. Det var allt för denna vloggen. Jag hoppas ni tyckte om den. Glöm inte att prenumerera på min kanal om ni inte redan gör det. Lämna gärna en kommentar innan ni lämnar videon. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video jag lägger upp. Hejdå!